Nästa igen. Vi ska lösa ekvationen. Vad vi kan göra här är multiplicera med båda led med x drev 0,2. Så har vi 0,5 i a där. 0,5 multiplicera med x minus 0,2. Jag klumpar ihop dem genom parentes då. Är lika med 1 multiplicera med x drev 0,2. Dividera med x minus 0,2. Det blir 1 där då. Så om jag skulle multiplicera. Om jag skulle. Ja, jag skriver så här. 0,5 multiplicerar med x uppdrag 0,2 är lika med 1. De flesta av er kanske är. Ni ska multiplicera in. Det går att göra det. Men det bästa ni kan göra är att ni kan dividera redan nu med 0,5. Så. Då har vi. Den här blir 1 nu. Så har vi x uppdrag 0,2 är lika med 2. Så där har vi båda led med 0,2. Så får vi x är lika med 2,2. Vi ska titta på annat sätt som jag har sagt. Vi kan multiplicera in istället. Så multiplicerar vi in den så har vi 0,5 x. Och sen har vi 0,5 gånger 0,2 är 0,01. Eller 0,1 menar jag. Så drar man 0,1 är lika med 1. Så är jag, om vi adderar båda led med 0,1. Så är jag 0,5 x är lika med 1,1. Dividerar jag det med 0,5. 0,5. Då är jag x är lika med gånger 2 egentligen det. Alltså om jag multiplicerar med 2, multiplicerar med 2, så får jag 2,2 genom 1 egentligen. Då fick vi 2,2 som vi har fått innan. Okej? Så två sätt att räkna den. Okej? B. Då kan vi bryta ut x där, därför vi har x till båda. Så har vi x upphöjt till 2, så 3 med 9 är lika med 0. Och så den här delen är ju kvadreringsregel omvänt. Så har vi x uppdelat med x. Vårt a är ju x. Vårt b är lika med 3. Så har vi x plus 3. Och sen x minus 3 är lika med 0. Så har vi, delar vi det med 3. Så har vi x är lika med 0. Det är vårt x som är redan. Och sen x plus 3 är lika med 0. Då har vi x av 2 är lika med negativ 3. Om vi subtraherar båda led med 3. Och sen x minus 3 är lika med 0. Så har vi x av 3 är lika med 3. Så har vi x av 1 är lika med 0. X av 2 är lika med negativ 3. Och sen x av 3 är lika med 3.